Perfetto, andiamo a fare la strada, non voglio dire. Sì, sì, räknar vi med att vi skriver låt på hand här. Du är duktig, Axel. Så bra. Så bra. Du körde om hon som efter startade före dig, va? Ja, precis. Då måste det gå bra. Ja, det gick bra. Ja. Jag har inte kört med Axel så mycket, men... Okej. Brukar du köra med en annan? Ja, jag brukar... Det är färger som jag äter då. Då brukar jag köra med min hund. Ja, okej. Jag ska låna Axel. Ja, det var bra lån då. Ja. Tog du lite försiktigt där såg jag på i sista... Ja, jag visste att de andra damerna skulle få ut igen. Och att han antagligen skulle hänga på då. Just, ja, man måste tänka lite sådär också. Okej. Men du, det här var någon slags inter-VM också. Ja. Är det fler tävlingar som... Ja, det har varit två hittills. Ja. Och sen är det en till nästa helg. Okej. Okay. Hur har det gått tidigare? Det har gått bra. Hur bra? Jo, men det känns bra. Ja.